en sten. En sten bara. Jag ska bara hålla sten? Ja. Okej. Okay. Yes. Perfekt. Den pinnen. Pinne. Och sten. Hej morfar, det är mycket nu. Jag ser inget ämne här. Inget ämne? Nej. Inga tattisar. Jag ska titta på andra sidan. Ja, kolla på andra sidan. Hur blir mamma? Vad säger du, Della? Vi är på jakt efter trattkantareller. I vanlig ordning är vi på jakt efter. Ja, vad sa du? Vår son skrämmer bort dem bara. Det är det enda problemet. Dante, skräm inte svamparna. Skräm inte svamparna. Dante, Dante måste vara tyst så vi inte skrämmer bort svamparna. Vi skrämmer inte ormen. Vad sa du? Och ormen. Och ormen? Ja. Ormen kan vi skrämma ju. Ja. Eller vi ska inte vara dum mot djur, men vi kan se till att den inte kommer nära oss. Eller hur? Nej. Nej. Nu skriker min fru att här är falska fina. Du vill inte ha den, nej? Men jag vill inte ha falska fina, jag vill ha riktiga fina. Vad sa du? Mamma! Kom, älskling, kom! Jag vill ha ormen. Jag vill få dem. Bosse, kom! Oj, oj, oj. Mamma, vad är det? Vi är här. Det fick bli en liten mobilvlogg denna gången. Jag hoppas det hörs tydligt och syns tydligt ändå. Yes, du sitter fast, ja. Kom inte. Kom igen. Oj, oj, oj. Vad säger du, hittar du en skring? Om man hittar du fler. Hittar du bruna? Ja, det var falska faktiskt. Ja. De är falska. Lisa? Så de kan vi inte äta. Du vet att de är falska? Ja, men de ser inte ut som tattisar. Men de luras för de har samma färger och de har en gul stam. Men det är icke riktiga tattkantareller. Vill du ta hennes mössa bara? Ha den i fickan där någonting? Åh, oh, så alldeles snyggt de fångar den. Nej. Men finns det sådana så finns det väl vanliga också, tänker jag. Oj, oj, oj. Vad säger du, Bo? Säger du? Du är ju inte jättemycket till hjälp. Du får liksom, varför har du inte tränat Bosse att bli svamphund? Jag måste stå. Bosse, sök. Han bara, vad ska jag söka efter? Min största fråga är varför jag går runt och håller i detta fortfarande. En sten och lite löv. Va? Det är väl för att hålla vår son tillfredsställd. Men nu gör vi så här. Så. Då säger vi ingenting. Ni är också tysta. Här är jättefint och det är perfekt svampväder. Lite fuktigt. Men helt stilla och lagom. Kyligt liksom. Det är... Oj. Ska du... Vad menar du att vi ska gå ner? Men tyst. Hör ni andra? Hör ni något? Det lät som någon prata. Pappa, mamma. Ja, det är din pappa som skriker där. Mamma, det är pappan. Älskling. Älskling. Jag har sagt att jag älskar dig idag. Nej. Älskar dig idag. Mamma. Det är jättefin. Speciellt med mössan, du har glömt på huvudet. Men det är Dallas. Ska vi testa på något annat ställe eller? Ja. Vi har ju verkligen tålamod, känner jag. Mamma, stopp. Mamma kan säga ut, mamma. Jag vet man inte ska säga ut. Det är sådana pinnar som man kan ta. Han vet inte hur trattisar ser ut. Nej, jag ska visa dig när jag ser den. Ja, vi har lovat svampsoppa till barnen ikväll, så det är bara att... Ta mig till dagen! Bara leta liksom. Ta mig till dagen! Ta mig till havet och gör mig till kung! Det är lite! Vad har du hittat? Det är lite
liten dillisvamp, får jag se? Ja. Oj. Men jag tror inte vi kan äta den, Dante. Varsågod. Ska vi visa den för mamma? Mamma! Hon är här. Såg du den lilla som Dante plockade? Ja, skitsatt. Gav han inte Bella eller? Nej, det är nog inte så smart att han gör det kanske. Jag tror hon äter den. Jag tycker vi kör ner till den andra parkeringen. Jag tycker vi lyssnar på morfars råd. Men... Nej, inte nere. Nej. Men jag tänker, jag kan gå neråt med Della till den lilla parkeringen. Ja, okej. Okay. Det här ser ut som en sån riktig... Jag tycker inte riktigt att mobilen återskapar magin här. Men den här, alltså den här lilla vägen upp här, den gången du går vid. Alltså ett foto här med en rejäl kamera. Alltså. Det är så fint ljus här inne. Wow. Bibban! Vi går upp här. Bosse, du klär i den här miljön. Visst gör han, älskling? Vi ser Bosse fin i den här miljön. Titta så fin han är. Titta, titta på den här nya uppdateringen. Kan du pausa en video? Trycka på den. Mm-hmm. Pausa den. Vad är här? Är några svampar där inne? Var? Där är rakt in. Jag vet inte vad det är för något. Det är inte trattisar för de är för runda för det. Och vad är detta? Vad är det? Nej, det är ingen. Är det en fake? Ja, en fake. En fake. It's a fake one. Här känns det som att det skulle kunna vara kantareller. Vad säger du? Det här är en liten korona. Oj, oj, oj. Älskar, det känns som att vi går in i en magisk värld här. Kom. Okej, vi går ner till de andra och så testar vi lyckan där. Här, åh, vad fint. Kolla att här ligger ett... Hundekoppel. Ja. Typ det. Jaha. Det var fint. Det är perfekt som en extra koppel hos sina föräldrar. Typ det. Kolla vad fin. Kolla Johan. Hatten trillade av. Den ska vara med i svampsoppan. Titta. Fint koppel. Mm. Den kan vi bosa av sig. Lite övergivet. Den har legat här i några år. Jaså? Kan vi inte ha det som något extra koppel hos dina föräldrar då? Ifall vi glömmer. Visst. Det är fint, det är läder. Du kan vara läder. Mm. Vad är detta för svamp då? De går ju inte ner i mitten. Så det borde ju inte vara trattkantareller. Hallå, jag har någon annan svamp här som jag undrar vad det är. Men de går inte ner. De är jätterunda. Inget vi kan äta. Nej, det tror jag inte. Då går vi vidare. Där växer ingenting. Under avtänkningen. Ja. Min fru ger oss en statusuppdatering. Status är alltså att vi tar en fikapaus för att få lite energi så vi kan fortsätta jakten på den stora svampen. Just nu är det cirka 15 grader luftfuktighet. Ja, vi har väl en... Stoppa ner fingret i detta, kan du säga lite fuktigt. Och vi samlar lite energi, sen ska vi ge oss in i snåren och fortsätta jakten. Ta slut. Ge din hund lite att dricka. Ge din hund lite att dricka. Ge din hund. Du ska ta den bilden. Okej. Oj, förlåt. Ja. Det är inte gratis. Och dricker du sånt fint kötevatten? Ja, vi kan ju. Är du med? Jag kan inte ta för mycket vatten på en gång för då rapar han upp det. Det låter knappt någonting när du... Kaffet är färdigt, Marit. Var det gott, Dante?
håller med så länge. Oj. Och det blir liksom man får ta en liten stråle. Kom nu och drick kaffe, älskling. Så ja. Det känns som jag tror och hoppas fortfarande på att vi ska få sånt sån mirakel alltså så här genombrott som vi hade sist. Att vi bara stod där och sen så stod vi typ i ett hav av kantareller. Nej. Nej, jag går och försöker leta efter trött kantareller. Ja, men jag hoppas lite, men det känns lite inte så. Vad tror du, älskling? Nej, jag tror vi får åka vidare. Ja, men vi åker vi verkligen vidare? Det kanske inte är värt, eller? Men inte sätta oss i bilen igen med barnen. De kommer att somna. Hon somnar nog nu. Eller? Du hittar lite sådana. Nu är vi på ställe nummer 3. Och det verkar ha givit resultat. Av en trött bebis. Men också av svamp, tror jag. Oh! Jag har hört ryktet att ni har hittat svamp hos er. Ja, lär. Mm. Har ni hittat? Såg hon. Ja, titta. Nej men titta, oj. Oj, oj, vad små söta. Ja, de är jättesmå. Jättefina är de. Nej, här är faktiskt lite större. Det är ju pappisar. Hej då, oh, men är det Chase också med jag ska plocka? Mm. Vad sa du? Chase också med. Vi skulle bara åkt hit från början ju. Ja. Oj. Ja, men här är inte så mycket som man brukar på. Pappa, det ligger under bråte, tror jag. Ja, jag vet. Men om man går lite längre in då? Har ni varit lite längre in? Vi kommer därifrån. Ni kommer där, men ni kan ju inte ha sökt av hela. Eller? Han har jättebra balans. Mamma. Hoppla. Till han. Får jag se, Dante? Har du hittat den största? Får jag se? Åh, oh, wow! Var hittade du den? Adana! Var det du som hittade den största? Oh. Då? Det sa du. Han hittade den. Okej. Oj, oj, oj. Har vi hittat några riktigt stora, fina? Som ni hade kasse. Ja. Fast det är inte mycket. Vi var på andra sidan också. Vi var över på andra sidan också och letade, men det var ingenting. Det var en flugsvamp där, men det kan vi inte ordna. Var det en flugsvamp? Det är nog Dante. Men, oj, förlåt. Bra jobbat alla. Blir det till en liten svampmacka, eller? Ja. Flugsvampen här får vi diskutera. Men, jag får se. Jag skojar bara, det är en gul. Men kolla här, det är en hel del tycker jag. Ja, kolla. Se, nu får du hålla upp den som männen håller upp sin fisk, sin fångst liksom, älskling. Se stolt ut då. Sikt. Mamma, du sa jag ska hitta den största. Nu lägger den här. Då vet jag att du har plockat den. Ta inte sönder den så vi vet att det är din. Kan du få äta ikväll? Det är ju Mariette. Mm. Där inne där vi var. Gått med svampen. Mm. 8 meter från vägen. Åh, här steg behöver jag. Mariet, 8 meter från vägen där vi var, så var så mycket smått. Mm. Det är ju där. Det är ju där de är. Va? Kom Dante. Nej, inte gå där. Va? Nej Dante, inte gå där. Det ser väldigt fint. Ja, vi behöver en ny typ av vind. Kämpa, kom nu. Bra jobbat alla inblandade. Bra jobbat. Har jobbat. Till att du vill följa med i svampskogen. Är du med, Della? Vi går utan dig. Oj. Upp igen. Det går bra. Annie!
Ja, vi är dumma, men vi går inte utan dig. Kom nu, Dante. Älskling, bara Chase. Morfar. Okej. Okay. Hon är en karaktär, den där, min fru. Vi har denna, Dante. Så, nu tycker jag det låter. Och med det sagt så känner vi oss ganska nöjda och jag tror Della försöker säga tack för att ni tittar. Okej, okej, fattar. We love you. We love you.